Hej allihopa, det var Susanne här igen. Jo, i den här videon, jag ska försöka att inte göra den allt för lång. I den här videon uppdaterar jag lite mer om min situation och min hälsa och det där. Som sagt så jag har inte varit vaken så länge som jag sa i förra videon, min tackvideo som jag gjorde precis innan. Utan jag har bara varit vaken kanske 45 minuter, en timme kanske. Så att, det är därför jag låter lite skrobblig och hes i rösten. Det blir nog förmodligen bättre om en stund när jag har varit vaken ett tag. Jag hoppas att ni inte tycker att det är trist eller så när jag berättar om min hälsa, eller att ni tycker att det är ointressant, för det, jag menar, det vore ju tråkigt om ni tycker det, såklart. Men jag tycker nämligen att det är bäst att man är ärlig mot människor. Speciellt när man har en sån här YouTube-kanal och folk har vissa förväntningar, folk har vissa krav, folk har vissa önskemål och så vidare på den personen som på den personen och den personens kanal som de tittar på. Och som jag har sagt förut i vissa videos, ni kan inte ha allt för stora krav på mig, som sagt, på grund av att jag har så dålig hälsa och på grund av den person som jag är, så vill jag faktiskt inte göra exakt allting. Jag följer jättegärna trender och sådär ibland, men inte varenda trend och inte varenda gång. Det kan ni inte förvänta er att jag ska göra. Och då syftar jag mest på er barn som tittar. Det är ni som oftast har de största kraven och de största förväntningarna, skulle man kunna säga. Det blir rätt så att barn har det, därför att de ser ju oftast upp till oss vuxna då. Och vill så himla gärna att vi får göra många saker som de tycker om, och eller åtminstone prova kanske och sådär. Visst kan jag prova på saker, men jag måste ju också tycka personligen att det är roligt och att det är intressant och sådana saker, ifall jag ska uppfylla ett önskemål från någon. Oavsett om det är från ett barn eller om det är från en annan vuxen, så måste jag också tycka att det är okej ifall jag ska prova det. Eller göra det överhuvudtaget liksom. Så att det är därför jag förklarar det väldigt noga nu. Så speciellt ni barn, bäst att ni lyssnar ordentligt nu när jag förklarar det här. Och att ni försöker att förstå mig och det jag pratar om. Om ni inte förstår så får ni försöka fråga mig om det är någonting ni inte förstår. Så ska jag förklara så gott jag kan. Om jag inte lyckas förklara för er ordentligt, så kanske ni ska försöka fråga era föräldrar i så fall. Så kan ni liksom återkomma till mig om vad det nu är vi pratar om. Ja. I alla fall. Jag försöker som sagt vara en bra förebild för er barn. Men som sagt, det är lite extra svårt när jag både har jättemycket sjukdomar och sådana saker som försvagar mig väldigt mycket. Och så har ju jag också en ganska svår grad av ett funktionssyndrom, Asperger-syndrom, för de som inte vet. För de som inte har någon koll än kanske. Och då är det inte lika lätt för mig att vara den vuxen som ni förväntar er att jag ska vara. Jag gör så gott jag kan och jag kan inte göra något mer än det. Så att man måste faktiskt vara realistisk. Och det betyder liksom att man ser för vad det är, om man säger så. Att man inte tror att det ska vara på något annat sätt. Eller på något, i någon annan ja, jag vet inte. Så, och ja, jag hoppas att ni får en trevlig kväll nu här. Nu blev det helt fel, förlåt. Jag är fortfarande ganska trött. Som sagt, eftersom jag inte har varit vaken så länge. Jag menade snarare
Jag hoppas att ni får en trevlig helg. Och det vore jättekul om ni kommenterar ner namn här vad ni har för planer både nu i helgen och resten av sommaren. Ni som är vuxna, ni kan berätta vad ni har gjort på semestern eller om ni har en sen semester kan ni berätta vad ni kommer att göra på semestern. Och ni barn som har sommarlov, ni börjar i skolan snart om några veckor. Ni kan ju som sagt berätta också vad ni har gjort under ett sommarlov. Och ifall ni är taggade för skolan. Ja. Men det, nu har jag väl inte så mycket mer att säga i den här videon som sagt. Jag tror att min hälsa går åt rätt håll. Det är svårt, lite svårt att bedöma när man är så här trött som jag är just nu. Men det verkar som att min astma har lugnat ner sig ganska bra faktiskt. Så får jag bara hoppas att jag inte blir förkyld igen. För jag blir så orolig när jag får ont i halsen. För mina förkylningar brukar oftast börja så. Men det är klart man kan faktiskt få ont i halsen även om andra saker också. Som till exempel om man skriker mycket, om man pratar mycket. Ja. Och sånt där. Men ja, då ska jag ta avrunda den här videon nu. Och tryck tummen upp, likea videon om ni vill, som vanligt. Kommentera nedan vad ni tycker och prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Så syns vi i nästa video förstås då. Och tack för att ni tittade. Och nu säger jag hej då!